Vad händer, Aziz? Du ska bara köra runt. Öppna dörren, hoppa ut direkt. Vadå? Ur bilen? Ja. Vadå, du ska bara hoppa ut? Ja. Fan. Du måste köra så fort, så kör lite saktare. Nej, det går inte. Om du blir stark man måste göra så. Det känns inte riktigt. Hoppa, hoppa. Jag kan hjälpa dig. Hej då. Han har snackat om det att han vill ha barnbarn. Ja, men vi ska ju skaffa barn. Ja, men vi ska ju adoptera. Vänta, vänta. Jag tror att den är upp och ner. Ska Naven sitta här eller? Åh, vad blir det större? Ja. Det där med hård liksom. Hur hård ska man vara egentligen? En sallad. Vad håller du på med? Förlåt, jag tar fram. Oj! Vad du spelar kung fu? Ja! Fuck you! Fuck you, hell! Kill! What's up? Fuck you, hell!